Men vet ni vad som kan hända på en lyckokurs? För en faslig massa pengar så kan man få bli inrullad i en matta. Plötsligt så stod det skrivet över hela himlen. Det var på var mans läppar. Ja, det var hon som skulle ha rollen. Det var hon som skulle vara. Ah, det kommer att bli porr. Nej, det kommer ingen kåtbock. Det är dammsugaren som är kåtbocken. Och man får höra vad den tänker. Håll lite hårdare i slangen. Och vet ni att det här är sant? Jag hittar inte på. Tillåtet att slå barn. Men ändå skulle de där ränderna som svullnade upp. Det var långa ränder med små knoppar på. De skulle sitta på ett ställe som jag inte visade för någon annan. Det var tillåtet att slå barn. Och så såg jag mina kompisar. Jag satt mitt ibland dem. Och så såg jag hur de tog någonting och stasade armen så venen blev stor. Och så sköt de in nålen och tryckte in tjacket. Och så försvann de bort i en kickdimma. Och jag tänkte, nej, jag vill nog inte dö. Jag kände verkligen att jag kunde skapa illusion. Och stolt går jag fram till Grodan Boll och tittar upp i hans gröna ansikte. Och där ser jag Thomas Funks ögon som säger: det var inte till den här sången gaffeln skulle in. Nej. Oho. It's not because you've lost something. It's because you found something. Åh, vad jag var vacker. För plötsligt en dag när jag sitter här och fotbadsproffsar mig, så kommer någon och säger: det ser lite trångt ut för tårna. Nej. Nej, det här går så bra så. Ja, om jag ska ha ner tårna så lyfter jag lite på hälen. Ja, och ska jag ner hälen så lyfter jag lite på tårna. Det går så bra så. Varför vrider du inte på baljan? I 20 år. Då smög jag hela korridoren fram till läskliniken och hoppades att ingen skulle se mig. Och tänk att just nu så svävar vi omkring bland 400 miljoner stjärnor. Och det är endast vår galax. Ja, då kan man ju få för sig att man är
lite liten och obetydlig. Men jag tycker att våra liv är lika makalöst fantastiska som universum. Allt under all.